Jag tänkte gå igenom hur ni kan göra en animation av den 3D-figur som ni har skapat i Sculptris. Och i detta fall så tänkte jag göra det som en GIF i Photoshop. Och jag väljer här File, Open, för att öppna själva objektet här som jag har exporterat ifrån Sculptris. Och nu frågar den om jag vill skapa ett 3D-lager, det vill jag, och sen också byta ut den här arbetsytan här, eller workspacen, till det som gäller för 3D, ja, de funktioner som jag vill använda för 3D-animationen och bearbetningen av den här, så jag väljer Yes. Och här har jag min figur. Och i det här fallet så vill jag ändra lite på positionen här. Och gå på Object Mesh här i den här olika funktionerna som finns för den, eller egenskaperna där. Och i detta fall så väljer jag att rotera den så att jag får den i en annan position. Och nu kommer jag vilja att den ska rotera runt sin vertikala axel här. Så att detta är utgångspunkten. Och här kan jag nu också under Object Mesh se det som har med skuggorna att göra. Och catch shadows. Jag vill att den ska ta upp ljuset och skapa skuggor på själva föremålet. Men jag vill inte att det ska vara några skuggor på det som är runt omkring. Så att där bockar jag ur den cast shadows. Nu faller ju ljuset på ett håll. Och där kan jag också ändra här under infinite light. Så kan jag ändra vilken riktning själva ljuset ska ha genom att dra i den här. Här kan jag också ställa in om jag skulle ha ändrat på en färg för själva föremålet. I det här fallet vill jag ha någon lite turkos smaragd grön. Och här är vi klara just nu. Om jag går sen under Object Mesh här så finns det en som heter Null. Och här kan man också ställa in olika material som själva objektet ska ha. Nu har vi ju en färg där så att då kommer det bli påverkat av det. Men hade vi inte färglagt det så kunde man ju fått de färgerna som fanns här på själva materialen. I detta fall så vill jag ha en sten, ett marmorkänsla på den. Den ligger där. Får den här att snurra runt den vertikala axeln. Och då går jag på Scene. Och sen så väljer jag också här Create Video Timeline. Så nu skapar jag en tidslinje här för själva objektet. Och här ställer jag in hur länge jag vill att det ska ta för det här föremålet att rotera ett varv. Sen expanderar jag här genom att trycka på pilen där för layer 1. Och sen kommer jag till den funktionen här som gäller 3D. Scene position. Klicka på den lilla ikonen där. Och så får jag ut en keyframe här som placeras där själva spelarhuvudet där. Och i det här fallet ska jag ändra på koordinatorerna för den här positionen. Nu är det för y-axeln. Så om jag skulle ändra här nu så ser ni att den flyttar sig i det hållet. Men i detta fall så vill jag ha den på 0 där. För sen så ska vi ställa spelarhuvudet längst bak i slutet på själva tidslinjen här. Och så klickar vi för ny keyframe. Och in på koordinationerna. Och skriver vi 360 grader där, så att den snurrar i det. Och nu kan man testa och spela den genom att trycka på play här. Och nu kommer det ta lite extra lång tid för att nu ska den liksom beräkna och räkna ut hur det ska snurra och vilka positioner den ska ha. Så det tar lite längre tid under den första testen här. Och testar jag nu och kör så ser ni hur i rätt hastighet här när den snurrar. Och nu är jag klar så att jag kan spara den.
som en GIF. File, save for web. Och så får jag upp de olika webbformaten som finns här. Och ska jag göra mina val i den här dialogrutan. Det kan ta lite tid innan den läses in bilden här. Men det är bara att vänta. Nu när jag har läst in den så kan jag se till att det är GIF här. Jag ska inte spara den som en PNG eller en JPEG utan som en GIF. I och med att animationsfunktionen finns där. Sen ska jag också ändra storleken här till 400 pixlar. Och jag vill också att den ska fortsätta att snurra i all evighet. Så jag väljer Forever Looping Options. Sen så väljer jag Spara. Nu kan ni se att det ändrades där, så det ska vi ändra tillbaka sen innan vi fortsätter sparandet. Så vi avbryter där och så ändrar vi här till Forever. Så väljer vi Save igen. Och så kan ni döpa er skapelse till det ni vill att den ska heta. I detta fall så hade jag en som hette det redan, så jag bara låter den skriva över den filen där. Och sen för att testa och se hur resultatet blir så öppnar jag upp den här med webbläsare så att vi kan se funktionen. Och här ser vi resultatet. Och nu är det ju en transparent bakgrund så att i detta fall så är det den vita bakgrunden som är där. Vi kan också titta hur det ser ut när jag har publicerat den på eller lagt upp den på min kurssida här med den gråa bakgrunden, hur det ser ut. Okej, detta var det jag skulle gå igenom i den här videon och hoppas att ni lyckas väl med ert arbete.